Prästen i kyrkan har vi kanske koll på, men hur är det med de högre makterna som styr? Kyrkovalet lockade förra gången bara 12,8% av de röstberättigade, och i Göteborg har man flyttat förtidsröstningen till Nordstan för att öka intresset. Nyligen undertecknade fyra biskopar en motion till kyrkomötet om att förändra valsystemet, något valforskaren Jan Strid välkomnar. Ja, för det första är det ju så att man säger då valet. Nu är det så att det är tre val, och det är det som är lite grann av problemet, det vill säga det är ett församlingsval och det är ett stiftsval och det är kyrkomötesval. Men vi talar nästan bara om kyrkomötesvalet, och då försvinner väldigt mycket av de kyrkliga frågorna, och det är lite svårt för allmänheten att se skillnader. Och det visar ju också att det är inte så där väldigt engagerande val, eftersom vi har en väldigt låg valdeltagande. Medlemmar i Svenska kyrkan som fyllt 16 år ska tillsätta totalt 15 204 mandat runt om i landet, och likheterna med de allmänna valen är stora. Man röstar på tre nivåer, lokalt, regionalt och riks, och den som har en favoritkandidat kan också här sätta kryss för personval. Och det faktum att politiska partier fortfarande är stora inom kyrkan är omtvistat. Jämte Sverigedemokraterna som anklagats för kuppförsök har framförallt Socialdemokraterna mobiliserat. Det är inte partierna eller staten eller kommun som bestämmer att det ska vara så. Det är faktiskt medlemmarna i Svenska kyrkan. Och de har den möjligheten att välja det valet, just för att vi har öppna demokratiska val. Det är jag väldigt stolt och glad över. Förlåt, tänker du rösta på söndag? Nej, det tänker jag inte göra. Jag bryr mig inte om kyrkovalet. Jag tycker det är otroligt viktigt att man tar ansvar för sina demokratiska rättigheter. Är man med i Svenska kyrkan så tycker jag att man har ett ansvar att påverka. Nej, jag tycker inte det var ett misslyckande att 12,8% röstade sist. Målet måste vara att övertyga fler istället för att måla upp problem över att det är ett för lågt valdeltagande.